Mena, bytja direkt. Fan, ja. Det är så mycket till och där. Nej, det kommer här. Det är det mycket fonda för mig att äta det. Bara tid det är jag där snabbt, så. Om att jag ska ha nilma. Det är så att jag spelar sig i nilma. Men man har här. Inte ta in hafna, för exempel. En sätt det som sa någon annan. Vi kör på minna. Vi har en kjol. Kjöhmet lärt. Zrinjit. Asafar. Jag kan kolla problem att ha gjeden. Jag kör bolag till mig, men jag har inte tagit bolag till första drips. För att det är ett problem, då har jag drippen där. Men jag har inte en sorts issa. Problemet är att det inte är en sån här mig. Vad bitcha borsta tar plastik, använder ett hoffra, färg till plastik och använder en cement för kaffir. Cement och ramar lite här. Issa gick till stället anlova. Anlova tar fan det. Uff, posli u għaddella, ċaw nekdan zilma kull ma jiservini. Fraqer ta' sajf u għajomeni, ġu iktar ma tkun fonda jew għallin asnaqa ta' għalija, iktar ħaj servi kilma. Laħjar ki tkun għaddell, laħjar ħagġa, fil-fat il-naħsibba ma d-dawra ta' għawnek, indawri la bil-qasab, li jimin naħħa ta' xerx tkun mil-uħna għakisaw għaj kolla dajem il-frisk. Ok, t-takru li iktar ma zidu affarijiet la jattiraw. Insetti tajjeb iktar hemm ċans innaqsu l-bex. Ftakru li din anki biċċa bufula tersaq tixrobu l-bufula ftakru kemm tagħmlu ġid. Issa li tibqa' magħna. Grazzi.